Välkommen till Bilsport. Jag heter Lars-Åke Krantz och med mig har jag Gunnar Ljungstedt som finns bakom kameran. Och vi befinner oss i hjärtat utav Dalarna, i Falun närmare bestämt. Och här har man Sveriges bästa väder. Och vi tar tempen på bilhobbyn i stan. Vi tittar vad som händer i garaget. Vi gör besök hos lokala företagare. Åh, tack. Så tar vi en titt under huvarna. Det är hårda läget på vägarna också. Och så kör vi den traditionella gruppbilden naturligtvis. Vi hänger med på cruisingen. Precis så avrundar vi med en fest hos Coppermine Cruisers här i Falun. Tack så mycket. Tackar.